Då var det dags att bedöma mat igen då. Köttfärssås och makaroner ska vi bedöma idag. Nu kör vi. Ja, och så har jag läsk till idag. Pepsi Max Soda Stream då. Vi ska bedöma köttfärssås och makaroner. Jag har bedömt köttfärssås och jag bedömt makaroner. Och jag bedömt makaroner. Jag har inte bedömt det ihop. Jag har bedömt spagetti och köttfärssås och det fick jag också på dig. Detta har jag bedömt i en video. Det är lite konstigt att jag inte gjort video på detta. Och ser väldigt trevligt ut. Och det får, utseendet får jag faktiskt ett B. Och det ser väldigt trevligt ut. Och så kan jag läsa till. Lite fusk, men jag godkänner det i alla fall. Jag godkänner i alla fall. För att drickor höjer betyget ofta, tycker jag. Så det är pluspoäng då. Så är jag taggad på detta. Då kör vi. Sista i har du blivit så bra betyg. Jag har satt ett bra betyg. Jag hoppas att det är gott. Så kör vi då. Betygsätta från F till A. Då kör vi. Okej, det som ska vara. Köttaktigt. I köttfärssås. Då. Och grönsaker är tillbaka också. Så det är pluspoäng i alla fall. Ja, ja. Det som jag trodde det skulle vara. Ja, ja, det var det jag trodde det skulle vara i alla fall. Så att, ja, vi fortsätter då. Jag behöver ta en tuggor för att känna efter vad det ska vara för betyg då. Och nu tar vi läsk och ser. Blir det godare eller mindre godare? Då kör vi. Oftast blir det godare. Om man dricker läsk till. Då kör vi. Jag kan säga att läsk gjorde att allt det här som blev väldigt gott. Så idag får det bli ett A-betyg. Äntligen. Jag lyckas se från 1 till 9. För 1 klubben i matbedömning. Och sen 10 klubben har jag också lyckats att få sätta högst betyg. Och i 20 klubben. Och 30 klubben. Och 40 klubben. 50 klubben. Och nu 60 klubben. Woho! Så att A. Ja, då tackar jag för den här videon. Och nu har jag en klubb. Jo, det är visst. För 1-9 så är det en klubb. Och så 10-9 så är det 11 klubben. Så är det 10 klubben. Från 20-20 så är det 20 klubben. Och 30-39 så är det 30 klubben. Och 40-49 så är det 40 klubben. Och 50-59 så är det 50 klubben. Och 60-69 är det 60 klubben. Så jag har lyckats någon gång i de här klubbarna. Så ja. Nu förstår ni vad jag menar då. Så att. Säg jag gillar kommentera och prenumerera. Sätt på ringfondela. Och som sen han säger. Det var fräst och det allt passade jättebra ihop. Och läsken gjorde det. Och läsken gjorde att det blev godare. Precis. Hej.